skattkammaren idag så har vi tagit det här föremålet. Det är en klo. Och den här klon har tillhört en väldig brunbjörn. Och den hittades i Östhögen tillsammans med flera andra klor. Men det var ju inte hela björnen som har blivit begravd. Utan när man begravde personen eller personerna i Östhögen så har de förmodligen legat på eller varit insvepta i björnens fäll. Alltså björnpälsen. Och på den så satt alla klorna kvar. Och det här var superlyxigt under järnåldern. Och man plockade både björn men också pälsar från flera andra djur ifrån norra Skandinavien. Och det var allt från ekorre till räv och mård och så vidare. Så man fick de här lyxiga, fina pälsarna. Som man antingen kunde behålla själv eller byta mot andra lyxiga varor. Tack för att ni tittat på vår lilla skattkammare. Ett nytt avsnitt kommer imorgon.